1352 i matet B eller 1349 i matet A. Vi säger beräkna. Så har vi A där. 2 tredjedelar multiplicerar med 2 femtedelar. Vi ska beräkna genom att vi multiplicerar en täljare för sig och nämnare för sig. Så har vi 2 multiplicerar med 2 är 4. Och sen 15. Så 4 15 delar. B. Ser B till oss. 3 multiplicerar med 3 sjundedelar. Det finns osynlig ettan där, så har vi 9 sjundedelar. C. Då har vi 3 femtedelar. Multiplicerar med 1 fjärdedel. Så har vi 3 multiplicerar med 1 är 3 tjugondedelar. Ja.